Det var det värsta! 60! Så gör man absolut inte! Fy! Ska du köra över mig? Jag håller på att bli överkörd! Vad är det med folk? Idag så ska 60 få bestämma hur långt vi ska springa. Jag ska bara ta och äta lite frukost först. Sen ska hon få bestämma. Hon har de här att välja mellan. 3 och 20 kilometer så får vi se hur långt hon vill springa. Jag är ju taggad på att springa långt, men vi får se. Vad vill du göra? Jag har förberett lite overnight oats och sen gjorde jag äppelmos igår. Så jag kokade bara äppelbitar, kanel, kardemumma och lite socker. Så det får bli på overnight oats, tänker jag. Och recept till overnight oats kan vi ju lägga i beskrivningen. För den är ganska enkel att göra. Det här blir ju jättegott, tror jag. Vilken skulle du vilja göra? 3. Okej. Jag var ju sugen på att springa lite längre än 3, men vi får göra som du vill, 60. Vi får springa 3 kilometer. Och sen så kanske jag tar och cyklar lite också. Eller? Så. Jättehärligt och fint väder. Men det börjar bli kallt ute nu. Alltså förra veckan hade vi 4 grader på morgonen. Och det är liksom fortfarande augusti. 4 grader. Och imorgon bitti tror jag att jag ska simma. Det är någon som kommer hit, så vi ska nog simma klockan typ 6 på morgonen. Nej, 6.45 sa vi faktiskt. Det är inte 6. Det är ändå tidigt. Det kan vara mysigt. Det är ganska stor skillnad på löpning och cykling för mig. För löpningen är ju typ så här 80-90% av passen är lugna. Medan cyklingen, där är liksom 90% av passen hårda. Alltså bara puff. Jättehårt. Så det blir hårt på cykeln sen. Patrik, han cyklar ju också idag. Men han cyklar hem från jobbet. Så han är ju 6 mil hem från jobbet. Måste vara fantastiskt att cykla idag. Jättefint väder. Kolla vad fint! Duktig! 3 kilometer blev det. 3,16 meter. Våran snitt, eller vårt snitttempo var 5,26. Och 60 så här snittfart, bekvämlighetsfart ligger runt 5,20-5,25 och sånt. Så ja, det är hennes fart och det är hon som får välja. När vi springer. Men hennes fart var tidigare typ 5.40. Men sen gick hon på styrketräning. Då blev hon faktiskt väldigt mycket starkare. Så då var det 5.20 istället. Det är väldigt bra för mig. För att skulle hon inte vara med, så skulle jag alltid springa lite snabbare. Så hon gör att jag springer lite långsammare än vad jag annars skulle göra. Så skulle jag bara dra ut och springa en morgonjogg själv, så är det lätt att det går, ja, men kanske lite snabbare. För att jag tycker att det är skönt och härligt och sådär. Men man behöver ju de här långsamma, lugna passen, de är jätteviktiga. Så 60 hjälper till att dra ner tempot. Och jag tänker inte på det. Vi springer liksom i hennes fart och tar lite kisspauser och bajspauser. Och det känns såhär, ja men okomplicerat. Och såklart väldigt kul. Är du taggad på hundgården, 60? Ja! Hoppas inte kommer regn. Då får du gå in i ditt lilla hus. Jag ska fixa nytt vatten till dig såklart. Drick inte det där, är det snäll. Hopp upp. Ah, så gör man ändå inte. Man tar fint. Varsågod. Så duktig. Så. Oj, du fäller fortfarande. Ska du fylla på ditt vatten? Mm. Vill jag att du stannar där. Stanna. Stanna. 60 kan ju liksom inte vara lös för att hon... Ja, mitt huvud klarar inte om hon skulle komma bort. Hon är dålig på att lyssna ibland. Vilket gör att jag tror att så här, skulle hon typ
var lös så skulle hon bara komma bort, springa och bli överkörd eller något. Men nu så sa jag att hon skulle stanna där. Så det har vi övat på. Så nu hoppas jag att hon stannar kvar. Nej! Det var det värsta! 60! Så gör man absolut inte! Fy! Fy! Du ska inte smita! Det där kan vi inte öva någon mer gång. Kom! Kom! Hon smet! Kom! Se inte så glad ut. Kom här. 60, kom! Nej, kom! Till din hundgård, exakt. Att hon bara sprang ut. Du, det där var inte okej. Ingen mer godis för dig idag. Jag fattar ingenting. Vi har övat så himla mycket på att hon ska stanna. Hon ska liksom inte gå ut från hundgården. Jag ska liksom... Så gjorde hon det. Här får du vatten i alla fall. Din... Jag vet inte vad jag ska kalla dig. Du är inte hoppis just nu när du smiter. Man kan inte bara dra. Det vet du. Dags att byta kläder, för när man cyklar har man inte på sig löparkläder. Då har man cykelkläder, helt enkelt. Så, ombytt och klar. Så cykelkläder har liksom såna här över axlarna. Sen har de förstärkning i rumpan så att det ska vara lite mjukare. Sen ska man egentligen ha typ lite högre strumpor än såna här. Alltså, de ska gå upp lite. Men jag tänker så här. Det är väl ingen som ser när jag sitter och cyklar där, så jag kan väl ha vilka strumpor som helst just nu. Jag kan väl bara ha dem jag hade. Redo att gå in mot gymmet och värma upp lite. Jag satte den på uppdateringen för jättelänge sedan. Alltså, jag vill ju gärna känna mig som superwoman. Och det gjorde jag första 4 kilometrarna. Alltså, jag typ låg i ledningen. Det gick jättebra, jag låg i klungan, allt kändes så bra. Men jag tror jag pushade alldeles för hårt där. För sen så bara drog alla en backe. Sen kände jag mig som en typ urvriden trasa. Det blev inte så mycket nedvarvning då, jag får göra det en stund. Patrik, han hörde av sig och sa att han vill bli hämtad. Han har ju cyklat hem från jobbet. Så jag ska åka och hämta honom. Då är man färdigcyklad, hemma från jobbet. Det är rätt gött. Cykla hem från jobbet. Det är typ 6 mil, 80 höjdmeter, så det är ganska platt. Nu ska jag bara vänta in på Annie, hon ska hämta mig ute på vägen här, för jag har grusvägen. Jag vill inte cykla med TT-hojen på grusväg. Oj, jag är typ helt slut. Fattar inte hur sån där cykling kan vara så jobbigt. Oj, tomato face. Där står han. Har det gått bra? Ja, bra. Kul. Ja. Cyklade du rekordsnabbt? Ja, jag cyklade. Men hur känns de där inställningarna? Det känns jättebra. Kul. Krus, han går på punka. Tack. Dagarna i Stockholm planeras oftast lite för intensivt. Idag är det så mycket saker som ska hända. Det är liksom fullspäckat schema. Jag har fått skriva en lapp med liksom vart jag ska vara, när, vart jag ska parkera, hur jag ska åka. Jag kan inte åka runt med bilen hela dagen eftersom det är kaos i Stockholm. Så det blir åka lite bil, åka lite tunnelbana, gå lite, springa lite kanske. Vi får se. Jag ska ju springa och leta efter en person, kanske 2 personer. Ja, det är mycket på gång idag, vi får se hur det här går. Första grejen är jag 1 minut tidig till, så det är in till kiropraktorn, häng på. Jag undrar lite hur det går för Patrik hemma. På eftermiddag, det händer lite grejer här hemma när Fanny är i Stockholm. Hon ska ju springa det här loppet, dammilen, tjejmilen heter det. Och hon har lämnat lite, kan säga, arbetsuppgifter till mig hemma. Jag gillar att fixa och dona och vi ska bredda parkeringen lite. Här har ju soporna stått innan, de tänkte jag skulle stå där. Och så ska vi gräva ut den här biten. Fylla på med grus.
Så då blir det plats för ja, 5 bilar ungefär på bredden. Jag åker runt som en liten tokig stan, känns som. Jag har varit hos kiropraktorn. Jag har varit i Solna. Jag har varit på lunchmöte i typ 2 timmar. Jag har varit hämtat nummerlapp till tjejmilen. Nu ska jag till Söder för att jag är ambassadör för hjärtuppropet. Alltså jag har fått typ panik över att det är så mycket människor överallt. Jag är inte van, jag är van vid skogen. Tack för vårt första störkärn. Sörk nummer 1. Lundsgatan. Ett sörk, två här. Så här finns det nu alltså en hjärtstartare som är tillgänglig för alla dygnet runt. Det är ju ofta att det sitter hjärtstartare fast inomhus, och då om det händer någonting på kvällen, då finns inte de tillgängliga. Och en hjärtstartare är väldigt enkel att använda, den liksom berättar hur du ska göra, och den används ju om någon har fått ett hjärtstopp. Man ska liksom inte vara rädd för att använda den, utan har någon fått ett hjärtstopp så använd den, våga använda den. Och mina servar mot Truls då, alltså jag är ju rädd för bollar, så de gick ju inte jättebra. Men det var kul att testa. Så jag har hyrt en grävmaskin. Ska åka och hämta den om en stund. Sen så är det bara att sätta igång och gräva imorgon. Jag har aldrig kört grävmaskin, så vi får se hur det går. Alltså jag har ett litet problem. Jag kommer inte ihåg var jag parkerat bilen. Jag trodde att den var hitåt, men den var inte här. Så nu får jag gå åt andra hållet. Hur kan jag liksom glömma vart jag har ställt bilen? Det är orimligt att jag ska hålla på att glömma saker. Okej, att det har varit mycket idag, men jag borde ändå kunna komma ihåg vart jag ställde bilen. Oj, oj. Ska du köra över mig? Herregud, såg ni? Hon skulle köra över mig och vinka åt mig. Jag håller på att bli överkörd. Vad är det med folk? Såg ni? Alltså helt sjukt. Jag hade kunnat dött. Kan vi inte dött? Jo, man kan dö om man blir överkörd. Ja, nu måste jag hitta bilen. Jag har hittat bilen, jag är på väg åt rätt håll. Men jag kom på en grej. Alltså, jag vet inte om jag betalade parkering. Det har varit så mycket hela dagen och jag har betalat. Och jag har liksom... Jag har inte böter. Det var ju nice. Ja, nu ska jag åka. Det är en ny dag. Jag är tillbaka typ där jag var igår kväll. Men idag så är jag här för att springa tjejmilen. Det är 17 000 andra som ska springa. Och man fick tipset, ta inte bilen. Men grejen är att åka kommunalt, det är lite så här. Du måste åka till centralen, gå ganska långt för att byta till en tunnelbana för att komma hit för att gå sista biten. Nu ska jag bara betala, gå dit, hänga lite, och sen är starten om typ 3 timmar, så jag är jättegod tid verkligen. God morgon, spännande dag idag. Jag har hämtat den här grävaren. Ska lasta av den och så ska vi börja gräva i trädgården. Jag har aldrig kört grävmaskin innan, men jag har fått en bra instruktion hur man gör. Och men det gick smidigt att hämta den. Nu är jag alltså tillbaka exakt där jag var förra veckan när vi sprang Tough Viking. Det var precis här. Men då blir det tjejmilen, men den går ju inte här, utan den startar typ där Tough Viking startade. Och sen så springer vi lite samma bana ändå, ut på Djurgården och sen lite i stan. Det blir kul. Mycket folk. Jag har ju lovat på brand. Nej, verkligen.
Det är mycket folk alltså. Jag ska försöka kissa innan start tänkte jag. Men det var ju så mycket folk där borta. Alltså man blir alltid lite nervös när nummerlappen kommer på. Men jag har ju inte direkt något att vara nervös över. Jag ska bara ha kul. Jag ska försöka hitta start. Där är start. Det är jättemycket folk. Alltså vart värmer man upp egentligen? Till andra kilometer gick 3:43. Det var inte tanken. Det skulle gå mycket långsammare. 3 kilometer klara. Men det här som var skönt för veckan i biking. Då blir man varm och sen så ner i vattnet. Nu är man varm hela tiden. Eller vad säger du? Ja, men nu ska det vara härligt med smör. Exakt. Nu är det bara några kilometer kvar. Nu får man inte prata för hårt, man dör. Men nu är det alltså en kilometer kvar. Det kan väldigt fort. Hej! 50 kvar. Där har vi målet. Där har vi målet. Fram alla löpare. Och det är snyggast upp här. Det gick ju alldeles mycket fortare än vad jag tänkte. 39-12 tydligen. Så snabbt skulle jag inte springa, men så blev det. Okej, så nu har jag grävt ungefär hälften. Ja, grovt
kan man säga. Jag dumpar mycket här på baksidan. Jag vill bredda stigen upp lite mot skogen så att det blir godare att springa där. Det är kul att köra maskiner liksom. Länge sedan jag har kört mycket truck förr i tiden när jag körde lastbil. Okej, nu har vi grävt och hållit på hela dagen. Det blev en till parkering och jag tycker att det blev riktigt, riktigt bra. Det var en god idé och det blev snyggt också. Det passade in liksom till huset. Det är inte riktigt, riktigt klart. Jag behöver typ kanske 2-3 ton grus till för det måste komma upp mycket mer så att regnet rinner ut på vägen. Och så jämna till det lite nu. Men vi har paddat några gånger. Och det är stabilt och man kan parkera där. Men som sagt, det finns lite jobb kvar. Det måste höjas lite. Men jag tar det nästa vecka. Nu tar jag lördag och myser lite. Alltså det här är så sjukt att jag sprang på liksom 39-12. Jag har ju strävat efter att springa så här sub 40 hela mitt liv. Inte senaste åren, för senaste åren har jag bara skit till tid. Men ja. Men det känns också lite konstigt, en sån här tomhetskänsla på något sätt. Hade det varit 10 år sedan hade jag varit överlycklig just nu. Och bara så här, att springa med den här känslan, typ behagligt känsla på 39-12. Men det är typ en tomhetskänsla. Så ja, det var det. Medan jag borde bara vara överlycklig. Jag är jättetacksam och glad. Men jag känner inte det där som jag trodde jag skulle känna. Vilket bara är ett kvitto på att jaga tider är ingenting för mig. Alltså, det gör mig inte gladare att jaga tider. Men jag blir glad såklart. Så nu gör jag det igen när jag ska gå och hämta bilen. Att jag går på fel gata och typ har tappat bort bilen. Jag är ingen stockholmare längre. Det här är kvittot. Det är kvittot, jag är ingen stockholmare längre. Jag är vilse varje dag. Vilse och hitta bilen. Men jag är säker på att det var den här vägen tills jag insåg att jag inte gick förbi en fontän. Jag bara, har de startat fontänen nu? Den var ju där säkert innan också, men jag såg den inte. Jag önskade en större parkering för ett tag sedan och nu håller Patrik på att fixa. Alltså det blir jättebra verkligen. Vi har fått lite blommor som vi ska plantera nu. Det är kärleksätt. Visste du det? Ja. Mm. Om den lever. Så. Den kommer överleva. Så. Här finns den. Nej, den var så liten. Oh, den var så. Oj. Ja, i nästa video så blir det ju också björnbärsglass. För jag ska ju göra björnbärsglass med björnbär vi har fått från Visingsö. Så nästa vecka är björnbärsglass. Björnbärsglass. Och bananpannkaka. Det ska bli gott. Mm. Det ska vi äta ikväll. Mm. Så hoppas ni gillade videon. Mm. Glöm inte att likea, kommentera. Har ni frågor, ställ dem i kommentarerna så svarar på lite frågor i nästa video också. Just det kan vi göra. Mm. Ha det så bra. Hejdå. Hejdå.